Ja, men då vill jag hälsa varmt välkomna till det här seminariet om hållbar sjömat tillsammans med Sara Hornborg från RISE. Vi som arrangerar det är Matlust Utvecklingsnod. Vi finns här i Södertälje kommun och erbjuder olika former av stöd till små och medelstora livsmedelsföretag i Stockholmsregionen. Vi är i en omställningsfas. Vi har haft ett långt projekt som heter Projekt Matlust som går mot sitt slut och vi är på gång med nya ansökningar och förhoppningsvis massor med nya erbjudanden och program och seminarier som det här framöver. Nu i höst så går det bra att anmäla sig och titta på innovationsprogrammet som vi har. Om man har en ny och spännande livsmedelsprodukt eller en idé som man vill ta viktiga steg vidare med. Då kan man kolla på det på vår hemsida. Vi har också innovationstävlingen Ät Stockholm där man skulle kunna vara med och tävla med sin produkt förutsatt att man finns här i vår region förstås. Titta gärna på vår hemsida matlust.eu så får ni mer info om det. Vi har också ett nyhetsbrev som jag kommer skicka ut länken till som man kan prenumerera på om man inte redan gör det. Ja, med det så vill jag hälsa Sara Hornborg varmt välkommen. Jätteroligt att ha med dig här idag. Ser jättemycket fram emot att höra vad hållbar sjömat kan innebära. Du kommer ju från RISE, Research Institute of Sweden, och har jobbat länge med de här frågorna. Så jag slutar dela så ska du få komma in. Tackar, Välkommen Sara. tackar. Tackar, tackar, Maria. Då ska vi se, då ska jag dela här. Så. Där, då hoppas jag att min presentation syns här. Det ser bra ut. Ja, då tackar jag igen för inbjudan att få komma hit och prata lite om hållbar sjömat, som är ett spännande ämne men också väldigt komplext. Och jag tänkte, för alla är det inte självklart med bara begreppet sjömat egentligen. Så jag har kollat upp det där att Språktidningen hade det faktiskt som veckans nyord i november 2016, men det är faktiskt belagt i svenskan sedan 1991 redan. Och det är egentligen ett samlingsbegrepp då som vi behöver för all typ av livsmedelsproduktion som sker då både i hav och sjö, som motsvarar lite engelskan seafood då. Och sen tänkte jag väl först då introducera lite min grupp då som jag ingår i. Jag är då forskare på RISE och vi har en hel grupp då som heter Hållbar sjömat som arbetar med hållbarhetsfrågor just för sjömat. Och vi sitter i Göteborg och består av både seniora forskare och olika projektledare då, som jobbar med hållbarhetsfrågor längs med hela värdekedjan. Och det är både då forskningsprojekt, stora och små, och även då direkta uppdrag då, som hela tiden är fokus på tillämpning i samhället. Och idag så fick jag då frågan om jag kunde berätta lite om hållbar sjömat och lite olika delar av det, lite vad ni var intresserade av här. Så att den här presentationen nu som kommer ta uppemot 45 minuter max, det kommer då först kommer introducera lite konsumtion och produktion i Sverige. Lite olika hållbarhetsperspektiv kring relaterat till det. Men också framtida potential och lite vad som behöver fokuseras på och arbetas vidare med. Jag kommer ge några axplock på aktuell forskning som sker då i Sverige i det här fallet. Och sen lite trender som jag tycker man snappar upp lite. Snillen spekulerar det här själv, men som man snappar upp. Och sen en kort summering och sen har vi en frågestund efter detta. Ja, om vi då börjar med det här, produktion och konsumtion i Sverige. Jag skulle vilja börja med en historisk tillbakablick, lite kort där, för att det svenska fisket då till havs har ju förändrats väldigt mycket över tid. Både vilka arter som vi nyttjar och mängden av det och volymerna, inte minst då, och även fiskemönster. Om man tittar på den här bilden då från 80-talet som var torskfisket då i Östersjön så kan man ju se då att med tanke på de senaste årens utveckling där, när man får sådana här bilder på torsken, så har ju våra förutsättningar för fiske förändrats ganska dramatiskt längs våra kuster.
Så det här är en utmaning vi har med återkomma med fiskestopp och bristande bestånd. Vi har också fiskat mycket mer sötvattensarter i volym då tidigare. Det här är bilder då från grafer från Östersjökusten då på fångsterna tidigare, som då har minskat i betydelse i fisket jämfört med historiskt, även om det inte har varit några gigantiska volymer så har det minskat. Och sen har ju samtidigt då odling som är en väldigt stor, mer än hälften av den globala volymen av sjömat består ju av odling idag. Men i Sverige så har den inte riktigt tagit fart rent volymmässigt. Och speciellt inte då med tanke på vårt grannland Norge som har ju då andra förutsättningar. Men vi har odlingen fortfarande en väldigt liten produktionsvolym i Sverige. Så att det är utveckling upp tills idag. Så att idag då, så vår produktion illustreras i det här som vi kallar det fantastiska spagettimonstret. Det är ett försök att kunna illustrera var flödena tar vägen av det vi producerar idag. Eller merparten ska jag säga, för det här är de 10-11 viktigaste arterna som står för uppemot 90% eller drygt av volymen då. Och det vi ser då att den här blåa bollen längst ner då, att den är dominerad av fiske. Det är den blåa andelen där. Så det allra mesta produceras från fiske och väldigt lite från vattenbruk. Och sen ser vi de viktigaste arterna där. Där sill och skarpsill då är en väldigt stor, viktig volym där. Och vattenbruket är ju främst då regnbåge och även då blåmussla. Men då en väldigt, väldigt liten andel. Sen det som jag redan nämnde då, att med tanke på att vi har haft en del utmaningar då med historiskt överfiske, så har det bidragit till att bestånden, det blir fiskestopp som är torsken och sen diskuteras det mycket nu kring strömmingen i Östersjön. Men också det att storleken på fisken som man fiskar blir mindre och då får man ett mindre utbyte av filé när man väl bereder den för humankonsumtion och det blir en annan kvalitet då. Så att sammanlagt så råder det då, om man ska tänka sig svensk produktion, då en brist på råvara för svensk processindustri. Och en mindre andel då blir livsmedel med tanke på de här kvalitetsmässiga förändringarna. Och det kan man se det här flödet då, att här kan man gå, det här är mycket då Östersjösill och skarpsill som går direkt till foder efter fångst. Här finns det även utmaningar med olika miljögifter. Men den största volymen här går direkt i foder. Men sen är det viktigt att komma ihåg att även de här sträckade linjerna som inte är hela, det är ju där det är mer skattningar, lite mer osäkerheter då. Men att det finns ju även flera strömmar då som också går till foder som är då sidoströmmar som genereras senare led av värdekedjan. Men sammanfattningsvis kan man se att det blir en väldigt, väldigt liten del av den här stora volymen vi producerar där uppe som väl når konsument där uppe. Vi har 37 000 ton skattades det just i den här rapporten då. Men det varierar mellan år och beräkningsmodeller och så. Om man tittar på svensk konsumtion då så äter vi sjömat en till två gånger i veckan i genomsnitt då. Och det här är tyvärr då lite av en minskande trend kan man se antydan till. Även om det kan vara svårt med just den här konsumtionsstatistik och data där. Och de nordiska näringsrekommendationerna, de rekommenderar då att vi ska äta mer sjömat än vad vi gör idag. Både med avseende på hållbarhet, men också då framförallt de hälsomässiga fördelarna som sjömat generellt ger oss. Det man kan se i vår konsumtion det är att det är en väldigt stor diversitet. Det rör sig om 85 arter eller artgrupper som finns i vår importdata. Men att variationen är väldigt dålig för att det är då de här arterna som man ser i grafen här. Att ungefär 10 arter som står på 75% av den här volymen som vi konsumerar. Och dessutom då, som kopplat då till tidigare, att vi har lite brist på råvara inom svensk produktion då, så importerar vi 74% av det vi äter. Så vi är ju starkt importberoende där. Det ni också ser i den här grafen det är att det mesta vi äter då är norsk lax kan jag säga. Och det är alltså, men den är odlad då. Och sen de andra arterna är ju huvudsakligen från fiske helt enkelt. Och vill ni veta mer om detta så har vi nu sammanställt tre rapporter kring det här med svensk konsumtion av sjömat och lite trender, vilka arter det är. Så finns att ladda ner på den länken här nere.
Men vad kan man säga om hållbarhetsfrågor då relaterat till? Det här är ju massa olika arter och fiskemetoder eller produktionsmetoder rent generellt, olika odlingsformer och platser. Så. Och det är inte helt lätt alltid. Om man ska ta den övergripande frågan då om är sjömat hållbart? Så det vi arbetar väldigt mycket med, det är egentligen då livscykelanalyser med vår bas. Och det är ett sätt att kartlägga en bred miljöpåverkan. Oftast då så har man en tanke att det ska göras från produktion hela vägen inom värdekedjan till slutanvändning. Men ibland så kan man då upptäcka att merparten av påverkan sker under bara produktionsfasen. Och då kan man välja att studera vad ska man säga, hotspots just inom en fas i kedjan. Och om man då applicerar det här tänket just på sjömat så beror ju den här frågan på vad man jämför med. Jämför med vegetabilier eller animalieproduktion på land. Hur du jämför, det vill säga vilka metodmässiga val du gör i din livscykelanalys. Och vilken miljöaspekt är det du jämför? Är det klimat eller är det övergödning? Och vad man jämför. Jämför för sjömat består av tusentals olika arter. Så vilken typ av sjömat är det du jämför med vilken annan produkt och på vilket sätt då. Och de här metodmässiga valen som en livscykelanalys omfattar skapar stora utmaningar. Men vi försökte göra ett samlat grepp och ta bort så mycket av de påverkan av metodmässiga val i olika studier. För man kan inte bara plocka en siffra där och en siffra där och jämföra dem. För det är så mycket som ligger bakom de här siffrorna. Och försöka då titta på om vi ska ha en representativ bild av olika produktioner av sjömat runt om i världen. Hur ser det ut då? Och det här är en komplicerad graf. Men de här ljusblå här, det här är klimatpåverkan. Och sen så är det övergödning, de här toppgraferna upp till höger. Och sen har ni vattenanvändning och markanvändning. Den är blått och grönt där nere. Det här beigea strecket där, det är ungefär var kyckling ligger till. Så man har en jämförelse då vad som är spridning och vad som är mindre eller större än en standardkyckling i påverkan. Och den här rutan då är just då från fiske och det andra är ju odling. För att fiske i en livscykelanalys det blir ju egentligen mest en klimatpåverkan som då kommer från bränsleanvändningen i fisket. Medan odling är mer komplext med foder och många andra typer av utsläpp. Och även behov av land. Och om man då lägger samman det här med lite vad vi äter, alltså från den här konsumtionsrapporten då, att vi äter ju främst då torskfiskar och laxfiskar och räkor, sill och skarpsill. Så kan man då se utifrån den här väldigt generella bilden, indikativa värden, att de här torskfiskarna, ur klimatsynpunkt så är de ju mer klimatsmarta än en industriell kyckling, som är då en väldigt effektiv livsmedelsproduktion på ett sätt, om man ser till just animalieproduktion. Lax ligger också i den här studien lite under kyckling, men jag återkommer till det. Medan då räkor är ju då värre, men kan ju då vara också en spridning om det är då fiskat ner, att det är en större spann där på vad den kan innebära. Och sen så har vi sillen och skarpsillen då som är väldigt då klimatsmart. Just det, och sen tonfisken kan ju ligga lite någonstans. Det här är då viktiga arter för vår konsumtion i Sverige idag. Andra arter som är mindre viktiga, det är ju de här då algerna och musslorna som då man kan se här nere som har en extremt låg klimatpåverkan. Så där finns det ju möjlighet för förbättringspotential. Men en sån här jämförelse, även om det kan ge en övergripande blick av hur sjömat generellt förhåller sig till, vad ska man säga, den mest effektiva landbaserade animalieproduktionen, så beror ju de här jämförelserna på. Jag har ju en annan rapport som mina kollegor gjorde för just norsk sjömat, som är en väldigt viktig import för vår konsumtion. Och där kan man se att den här laxen då, beroende på det här är ju annan data och annat underlag och sammansättning då, att den är väl ungefär i paritet med kyckling, men kanske något värre ur klimatpåverkan. Men bättre än både gris och nötkött. Och sen ser ni variationen där av olika fiskade arter, där räkor är det som oftast har en högre klimatpåverkan
lite beroende på då att det har en något högre bränslebehov då under fisket. Eller en högre. Det här är då en bild av hållbarhet, klimatfrågan som är väldigt aktuell. Men samtidigt är det viktigt att komma ihåg då att det finns ju väldigt mycket annan typ av påverkan ifrån både odlad och fiskad sjömat. Och en del av denna påverkan är väldigt unik. Till exempel för fiske som det kan ju vara hållbart fisketryck, att man nyttjar den här resursen som ändå en vild resurs på ett hållbart sätt. Medan odling, det har ju, kanske har mer att göra med risk för spridning av främmande arter eller sjukdomar. Och sen finns det de här gemensamma som man kan jämföra, som till exempel klimatpåverkan. Och där kan man ju även påverka, eller där kan man även jämföra bredare även med annan typ av livsmedelsproduktion. Men det finns många frågor som är komplexa, som är svårt att jämföra från produkt till produkt. En annan aspekt av hållbarhet, det är ju faktiskt det här också med näringsinnehållet. Att i och med att man rekommenderar en ökad konsumtion av sjömat, också med avseende på hälsa, så är det väldigt viktigt att komma ihåg att man kan se är att näringsinnehållet varierar också väldigt stort mellan olika arter. Där kan man se till exempel att ostron kan vara väldigt rika på vitamin B12, medan lax är mer viktig ur omega-3-synpunkt. Så att en variation kan ju vara viktig då för att få tillgodose en del, framförallt viktiga spårämnen och sånt som man inte kanske så lätt får i sig annars. Och vi hade ett litet forskningsprojekt där vi lade samman just det här med klimatpåverkan och näringsinnehåll för att få en sammanvägd bild av de två aspekterna som vad ska man säga, den enklaste miljöpåverkan och sen näringsinnehåll då. Och då kan man få en sån här graf som visar klimatpåverkan på den här vänstra sidan, där ju högre upp du är, desto högre klimatpåverkan har du. Och näringsdensitet på den här nedre axeln, där ju längre till höger du är, desto högre näringsdensitet har produkten. Och det är viktigt att komma ihåg att det här är ett relativt mått mellan de här produkterna som ingår här i då. Men det man kan se det är att det finns ju sjömat som både... Sjömat kan spela alla roller här egentligen. Det finns ju alla, både den här med både extremt låg klimatpåverkan och hög näringsdensitet, men också uppemot en högre klimatpåverkan med lägre näringsinnehåll, där det då kan vara i paritet kanske med nötkött i det här fallet. Så att det är stor variation vad gäller både näringsinnehåll och klimatpåverkan. Så att det gäller att försöka fokusera på de här arterna som är bra för både hälsan och miljön. Och vill ni veta mer om det så finns det även då en rapport som ni kan ladda ner på den sidan som sammanställer just det här med svensk sjömatskonsumtion ur klimat och hälsa främst, men även lite andra frågor som bara diskuteras kvalitativt. Framtida potential då. Man har den här basen att sjömat och hållbarhet beror på lite vad man tittar på och vilken produkt och så. Så finns det även vissa. Det finns det dock vissa övergripande faktorer som är viktiga att jobba med och titta på. En sak är ju det här med att nyttja mer av det som produceras. För att vi i Sverige har en stor förkärlek till att äta filé. Men en fisk består ju av mycket mer än så. Och det finns ju många olika sidoströmmar som genereras i olika steg i kedjan. Till exempel de här då småräkorna som tyvärr ibland då kastas ute i skagerrakfisket, men en del går ju då till processning på land, att ta vara på dem på bästa sätt. Det kan även vara räkskalet för att göra fond. Det finns sidoströmmar som genererar ifrån, vi processar ju en hel del lax i Sverige, men att även få ut då färs för att kunna göra biffar och även här som rökta laxfenor. Det finns många olika sätt man kan ta vara på mer av det som produceras. Nere till vänster är det faktiskt krabbköttsbiffar också, att man nyttjar mer på krabban som är underutnyttjad då, för att då skapa mer volym tillgänglig för konsumtion. En annan fråga som är ständigt på tapeten, det är det här med att hur ska vi kunna odla mer i Sverige än vad vi gör idag, i och med att det är en stor potential globalt sett, men det är fortfarande väldigt litet i Sverige. Och odling kan ju se ut på väldigt många olika sätt. Man kan odla alger eller musslor till havs utan att det sker någon
större näringsbelastning som var mycket av kritiken mot öppen kassodling annars. Och utmaningar man har där. Men då är det ju främst västkusten som gäller. Så att även om man har en lång kuststräcka så blir det ändå begränsningar där. Med tanke på vad som funkar i Östersjön. Sen ser vi ju mycket, de här gårdsfisk har ju verkligen skapat ett koncept där med odlad klarias och tilapia. Via gamla ladugårdar och på land och så. Så att det är ju en bransch man ser växer med landbaserad fiskodling på olika sätt. Men också att det kommer många diskussioner nu kring riktigt storskalig produktion av populära arter som lax, som den här är väl från Säffle om jag minns rätt, som inte riktigt är igång ännu, men det finns mycket stora ambitioner och visioner kring att producera mer sjömat i Sverige, även på land då. Det är viktigt då att komma ihåg att om man fortfarande, om man, även om man producerar på land, vilket är då mycket för att minska de här effekterna som det kan vara att odla öppna kassar ute till havs, då, så krävs det fortfarande foder. Man behöver jobba med foderfrågan även här. Och vad det gäller mer de här andra arterna som alger och även då sjöpungar som vi ser mer av, så måste man ju komma ihåg även det här med konsumentintresset. Nu ser ju Leif Mannerström lite sur ut på den här bilden, men han är faktiskt positivt inställd och känner att vi måste ta oss an det här nya och jobba mer med de här nya sjömatsråvarorna här i det här inslaget då. Men att det är viktigt att ha med den aspekten. Och det hänger även ihop med en annan utvecklingspotential. Och det är ju det här med att det finns ju möjlighet att nyttja mer arter inom fisket. Där det kan finnas miljömässiga fördelar. Det här är en bild av ett så kallat reduktionsfiske där det finns då exempelvis sjöar som har fått en dålig balans i näringsstatus och då fiskar man upp stora mängder av karpfiskar som idag tyvärr då kanske går till biogas eller någonting annat men inte livsmedelsproduktion. Så att det finns ett överskott av karpfisk i vissa sjöar. Och de här karpfiskarna då kan även fångas som bifångst i andra fisken, men kastas tillbaka. Även riktat fiske som börjar ske nu uppe utanför Kalix. Och ni kanske känner till dem. Och just det, och redan i Finland så har man ju jobbat med produktutveckling där. Den här är då mörtig tomatsås från Jerka Särki som är ett exempel då. Men ni har säkert stött på braxenfärs på olika sätt i era verksamheter, som är då ett sätt att försöka då skapa goda och hållbara produkter då från arter som har mer potential att nyttjas mer då. Men även om det här då är ett bra initiativ för att diversifiera vår konsumtion, så är det ju fortfarande att det krävs en riskbaserad förvaltning. För det är en sak att vara på bifångster och sen så är det en sak att starta ett riktat fiske, att man måste få med sig hela förvaltningen kring när man exploaterar nya arter. Och den här bilden som dök upp här plötsligt, det var då svartmunnad smörbult som också är en så kallad främmande art som har ökat mycket längs med framförallt Östersjökusten om jag har uppfattat det rätt. Att det finns mycket initiativ kring det. Och hela tiden då när man börjar fiska någonting nytt och det även diskuteras ju spigg inom foderindustrin och så, att man ser till att det inte sker några oönskade effekter som bifångster av andra arter och så också. Så att man kräver fortfarande en liten försiktighetsprincip, men det finns potential här också. Sen är det viktigt att inte glömma bort att det går ju fortfarande att fortsätta optimera befintliga system av de produkter som vi faktiskt konsumerar idag som odlad lax. Det sker ju en ständig utveckling och användning av nya foderråvaror för att minska behovet av vild fisk i foder. Det här med att optimera odlingssystem. Ni har ju sett det här med att man försöker odla på land, men det även med slutna system till havs och att det gäller att man försöker hela tiden jobba för att minska påverkan av produktionssystemen.
Sen kan det vara värt att nämna att en förbättrad förvaltning av fisket skulle kunna åstadkomma mycket. Vi har ju tyvärr sett flera kollapser av bestånd under de senaste åren, så att man verkligen följer de vetenskapliga rådgivningarna och ser till att försöka underlätta för att med en större andel kan gå till direkt livsmedelskonsumtion. Och sen kan man använda sidoströmmarna för foder. Och sen så kan man ju fortsätta optimera vad gäller sina konsumtionsvanor också. Att även om man gillar att äta vissa arter så kan man ju fundera över om det är vad som kan vara utbytbart eller om man kan testa någonting nytt och så. Så det går ju också att fortsätta optimera på längs med hela värdekedjan. Ska vi se, aktuell forskning tänkte jag ta bara några nedslag inom också. SeaWin är ett projekt som är ganska nyligen avslutat. Åren går snabbt nu, men jag tror det var förra året. Och det var ett samarbete finansierat av Formas, ett samarbete mellan Kungliga Vetenskapsakademien, Stockholm Resilience Center och flera, och vi då på RISE. Och där hade vi just den här utgångspunkten att hur man då kan möjliggöra en ökad både produktion och konsumtion av hållbar sjömat i Sverige. Och de olika benen vi hade, det var just att bara kartlägga miljöpåverkan av nuvarande konsumtion, men även innovationer, som vi gjorde till exempel en livscykelanalys av gårdsfiskekonceptet. Konsumentstudier, försöka förstå det här, frågor som nudging och beteenden och attityder kring sjömat. Tittar även lite på det här med olika verktyg som certifiering och kostråd för att se liksom hur de kan styra mot hållbarhet. Och det som jag ska vilja lyfta här som kanske kunde vara av nytta för er som är här idag är att vi gjorde flera så kallade policy briefs. Så kortfattade skrifter på några sidor på svenska som sammanfattar ganska komplexa områden för att man ska få en överblick dels över vad som är aktuella frågor och också vad och vem som egentligen behöver göra vad för att skapa förbättring. Och det här var det då senaste då när vi försökte bara utgå ifrån den här tidigare globala studien kring klimatpåverkan för att se hur vår konsumtion ser ut idag i Sverige. Och man kan ju se då att vissa arter som till exempel då räkor och kräftor har då till vänster en mindre volym än andel klimatpåverkan som är den högra grafen. Och laxen har då en mindre andel av klimatpåverkan och en större volym. Så att här är lite hur man kan se rollen av olika typer av sjömat för den totala klimatpåverkan. Och det finns flera som sagt då som ni kan ladda ner på den hemsidan där. Både allmänt om hållbar sjömat och den här sammanfattningen av rapporten. Men också den med transporter och konsumtionsfrågor och även ett om antibiotika. Sen kanske ni har hört talas om ett annat Formas projekt eller centrumbildning är det ju, Blå mat, Blue Food, Centrum för framtidens sjömat. Och det är ett stort initiativ med många doktorander och företag, minst 70 uppåt om jag minns rätt där, som då samverkar för att försöka för att öka Sveriges roll som producent av hållbar sjömat. Och det finns nyhetsbrev man kan prenumerera på och det finns många olika initiativ som relaterar till detta. Ett är till exempel att man kan söka olika små satellitprojekt från det här centrumbildningen för aktuella, för mindre projekt. Och ett som pågår just nu då som utförs av oss på RISE i samarbete med Orkla Foods är då att gå igenom de här olika miljöcertifieringarna, fiskguiden och de här utvärderingarna som finns för hållbarhet idag på svensk marknad. Och även då den här, de har även intern utvärdering på Orkla. För att se vad som för- och nackdelar är med de olika systemen och se vad som skulle behövas för en mer behovsanpassad utvärderingsmetod från inköp av råvara till försäljning. För det man kan se idag är att det kan vara att man får olika budskap från till exempel Fiskguiden och MSC. Och en del är inte certifierat, men det kan ju vara hållbart ändå. Så att det, vi försöker guida lite kring det. Och det ska bli en publik rapport som kommer ut senare i år.
En annan rapport som kommer när som helst, det är ett samarbete mellan det här centrumbildningen Blå mat och även ett annat forskningsprogram som heter Mistra Food Futures. Där vi har tittat på Sverige och sjömaten och vissa utvärderat då, både då nuläget och teoretiska utkomster då av olika förbättringsområden då, som ökat vattenbruk eller ökad användning av sidoströmmar. Och försökt att kvantifiera det så långt det är möjligt för att se då hur stora de här potentialerna är. Och en slutsats från den här rapporten, det är ju då egentligen att det kan ju minska klimatavtrycket per kilo betydligt då. Både genom då förändring inom sjömatskategorier som till exempel då lax eller torsk. Men både då vad som konsumeras och hur det producerats. Men även då från att man då förskjuter kategorin att man äter lite mer av, låt säga, sill än räkor. Så att det finns olika sätt att förbättra hållbarheten inom svensk sjömatsproduktion och konsumtion. Sen för att summera vad som pågår inom forskningen så kan vi väl bara rent övergripande nämna att det är ju då väldigt mycket fokus på nya foderråvaror. Där exempelvis Norge satsar ju väldigt mycket pengar på det. Och det kan ju vara att man använder mikroorganismer som växer på olika typer av substrat. Men även nu så är ett projekt som en kollega arbetar med när man faktiskt tittar på möjlighet att använda vall även som fiskfoder då. Produkt- och processutveckling är viktigt då, inklusive det här med att få mer konsumentperspektiv, alltså attityder och sensoriska aspekter av ny sjömat. Och det kan ju röra sig då om det här med ökat nyttjande av sidoströmmar. Vi har haft projekt både kring sillfärs och krabbkött och sånt, så att försöka få in nya produkter och processer för det. Sustainable nutrition är ett område som också är väldigt hett. Just det här med hur hållbarhet och hälsoaspekter, hur det hänger ihop. Som den här grafen där med klimat och näringsdensitet. Och inom det området så har vi haft ett projekt som Formas också finansierade kring alger. Som sammanfattar både näringsinnehåll och framförallt klimatpåverkan. Och den är snart på gång. Den kommer finnas på hemsidan här nere. Försöker guida då just alger och Sverige framförallt. Och sen så är det ju det här med odling av nya arter och utveckling av olika odlingssystem som algodling och miljömässiga utvärderingar av olika val man gör då i produktionen. Då ska vi se. Sen lite kort om trender tänkte jag väl bara när jag börjar fundera kring vilka trender kan man se? Vad är det man hör ofta? Vilka frågor får man? Vad är det som poppar upp i media och så kring sjömat? Och om vi börjar med en trend eller inspiration så är väl just det här med sjömat för veganer. Att just det här med alger kommer ju mer och mer ut i olika former på svensk marknad. Och det är ju intressant för allt. Den andra sjömaten är ju faktiskt animaliebaserad så att om man kan få fram samma intressanta näringsinnehåll fast som ett veganalternativ så finns det mycket fördelar. Det som är viktigt då är att bara se till att man också har koll på oönskade ämnen och att man får produktkategorier som faktiskt används och som är intressanta. Men det är en trend man ser nu. Sen har det ju varit under de senaste åren väldigt mycket kritik kring odlad lax, den här norska laxen. Men man kan väl sammanfatta det med att det är både vår mest älskade och hatade sjömatsprodukt. Och med anledning av detta så fick några kollegor till mig ett uppdrag från fiskbranschen just att försöka göra en sammanställning kring några av de frågorna som poppar upp då, eller det som vi kunde kartlägga. Och det är klart att det finns förbättringspotentialer, men att det är också viktigt med rätt argument ibland. Man kan till exempel vara oroad för antibiotika och sen så samtidigt välja fläskkött. Men då kanske man har missat själva frågan för att det beror ju på helt enkelt då vilken typ av produktion. Och just antibiotika är ingen viktig fråga för just norsk laxodling. Men sammanfattningsvis kan man väl bara dra slutsatsen att det finns ju hälsomässiga fördelar med konsumtion av lax.
Samtidigt som det kan finnas risk för en del oönskade ämnen. Så vi får läsa mer om det i rapporten om ni ser det. Och att det finns både bättre och sämre alternativ ur klimatsynpunkt. Men mer information i den rapporten. Sen finns det också en annan trend att det som både vi ser mycket av och det som jag tror man även ser i media ibland, att det är mycket initiativ kring odling i slutna system på land då i Sverige. Det här är inte en bild från Sverige då, men fokus då i de här stora, storskaliga planerna, det är ju då att odla populära arter för vår konsumtion då, som räkor och lax till exempel. Och i det här perspektivet vill jag bara säga att det kräver då väldigt stora investeringar. Därför är det väldigt viktigt med realistiska planer, att man tänkt igenom hela vägen fram, helt enkelt där då. Och det kräver ju fortfarande foder, så att man jobbar med foderutvecklingsfrågan. Och i och med att en kastodlad lax ute till havs inte behöver pumpa vatten och så ökar det ju energibehovet till viss del och även då kostnaden. Så att det är viktigt då att det finns också en vilja att betala mer då för en produkt som är producerad på det här sättet och så. Det finns mycket att diskutera här, men det är ju, finns mycket initiativ här. Ja, det man kan lägga till, ja, det är ju ändå det att även om det kan vara mer energikrävande att producera fisk på land än till havs beroende på odlingssystem och art och så är ju ändå fisken en väldigt effektiv foderomvandlare jämfört med landbaserad animalieproduktion. Men då är ju då med frågan om man ska ägna energin åt att producera mer hållbara alternativ och jämfört med vad då, alltså hållbart, mer hållbart än lax eller mer hållbart än nötkött eller det som efterfrågas då. Där det kan ibland vara svårt att få efterfrågan av nya arter. Sen något som också är väldigt stort och verkligen snurrat i media på sistone, det är då strömningen i Östersjön. Det här med den går till foder eller till livsmedelsproduktion och konflikterna däremellan. Och sammanfattningsvis så kan jag väl säga den här frågan då att i grunden så är det ju då en förvaltning av fisket som inte riktigt lyckas både säkerställa hållbart fisketryck och minska konflikten mellan olika sektorer inom fisket. Och att en större andel av svensk fiske skulle kunna gå till livsmedelsproduktion, men för det finns en efterfrågan och dioxinhalterna sjunker och det finns sätt man kan minska de här riskerna. Men det krävs verkligen ett helhetsgrepp här, för det finns också många hinder vad det gäller med hur fisket bedrivs idag och regleringar och så. Och jag har, i och med att det har varit en väldigt het fråga så finns det mycket samlad info nu. Så det finns både på SLU och det finns även på lite olika ställen här. Alltså jag hade fel länk här nere tror jag på nu. Men kring då, jo just det är en rapport som också kommit fram, just det den. Om man vill läsa mer om den här frågan. Ja. Då var det nog dags att summera för mig här. Ja, vad vill jag säga då? Svensk produktion och konsumtion har förändrats mycket över tid och kommer sannolikt att fortsätta förändras framöver. För att just att vår konsumtion idag bygger på några få arter, medan sjömat som livsmedelsgrupp består av flera tusentals arter som kan produceras i på flera olika sätt, både inom odling och fiske. Att sjömat är inte sjömat, att det är stor variation inom livsmedelsgruppen, både vad gäller näringsinnehåll och miljöpåverkan och framtida potential. Men oftast då när man jämför mot landbaserad animalieproduktion så finns det många, många fördelar. Och att det finns många möjligheter, men också då utmaningar för de här framtida hållbara dieter där sjömat spelar en större roll. Och att, men det då kräver en samverkan längs hela värdekedjan. Och med det så skulle jag vilja tacka för att ni har lyssnat på mig nu då. Och vill ni veta mer om vårt arbete med Sjömat och RISE så finns det även en sida som samlar lite övergripande vad vi gör där. Tackar! Tack så jättemycket Sara. Vad spännande. Så mycket information och många följdfrågor tror jag hos mig och alla vi andra som lyssnar.
Vi tänkte ta en kort liten paus på 5 minuter. Det finns möjlighet att fortsätta ställa frågor i chatten om man vill och sen direkt till Sara när vi är tillbaka. Nu är klockan 9:42. Ska vi säga att vi är tillbaka 47 då? Så är det 5 minuter. Så välkomna tillbaka då och stanna kvar och ställ frågor. Då är klockan faktiskt 9:47 och jag tänker att vi börjar vår frågestund. Vi kommer, som vi skrev i chatten, att dela Saras presentation med er som var med här och jag tänker att vi också ska skicka ut de här, i alla fall någon av alla de här intressanta länkarna. Tipset om att gå in på RISE och söka på sjömat. Finns ju hur mycket som helst att läsa och förkovra sig. Men också en chans nu då att ställa frågor direkt till Sara. Jag tänkte det har kommit en del i chatten här. Ska man börja Ja, med den precis. Jag eller? tänkte vi börjar där helt enkelt. Jättebra. Och jag tänkte fråga i alla fall, Patricia, du som har ställt den första frågan i chatten, vill du ställa den själv eller ska jag läsa upp den? Ja, jag läser upp den. Så Patricia frågar. Du får gärna Ja, du är läsa där. upp den. Jag tänker att det oftast är det väldigt ensidigt att vi tittar på klimatavtryck, så min fråga var, men du svarar ju lite på den med en bild som kom lite senare med att man tittar på hela miljöpåverkan. För min bild är att det är ju hela näringskedjan som är det största problemet med fiske. Alltså det är den bild jag har fått. Det är lite så här, kan du bekräfta att det är ju väldigt mycket mer problem med hållbarhet och miljö än bara själva klimatavtrycket för priserna, tänker jag. Ja, det är helt korrekt. Jag är marinekolog dessutom, så att det är helt korrekt observation. Jag sa ju det att livscykelanalys är vår bas och att det är relativt Precis. enkelt att räkna klimat, samtidigt så det finns mycket frågor kvar bara inom klimatberäkningar också, som man har tittat på det här med bottentrålningens effekter, kan det vara en effekt på klimatet till exempel och så. Men för fisket så är den största utmaningen att det är en begränsad resurs och tar man för mycket så förlorar man ju framtida ränta och produktion och sånt också. Så att visst, det är en stor utmaning. Och det är viktigt då att man inte bara stirrar sig blind då på klimatbiten, utan man även har med Nej, det. precis. Jag tycker att det blir väldigt mycket och det känns som att det kommer mer och mer att man måste titta på hela värdekedjan. För detta tänker jag också att om man fiskar ut så stör man ekosystemet så kan det ju få andra påverkan som man inte har räknat med när man. Ja, där var jag lite, men lite grann svarade på det. Ja, tack. Tack. Sen har vi en direkt fråga om jämförelse mellan ostron och kor. Susanne, vill du ställa din fråga eller ska vi lämna över direkt till Sara och svara? Nej, men jag kan ställa frågan. Hej Sara! Hej! Intressant att höra. Om jag tolkar den här grafen rätt så har alltså ostron samma nivå av klimat eller miljöpåverkan som ko. Och jag undrar, hur kan det komma sig? Vad Jättebra räknar fråga. man på då? Ja, jättebra fråga. Och Det här igen känns är ett sådant ju här exempel. intuitivt inte Ja. alls. Nej, igen så är ju det här beroende på massa metodval, som jag säger, hur man plockar och vilken ko man tittar på, vilket ostron och så. Och det man kan säga om ostron, det är ju faktiskt i den rapporten så visar det var den mest näringsrika sjömatsprodukten man kan äta. En portion ostron motsvarar 5 portioner torsk till exempel, så att det är en väldigt, väldigt näringsrik produkt. Men det som drar upp klimatpåverkan för ostron, det är att det är väldigt lågt ätligt utbyte. Så att om man räknar på ätligt utbyte, så om man ska transportera ibland då med volymen, att det är skal och vatten och sånt, så det är bidrag till det. Men jag ska erkänna att gjorde inte den bakomliggande beräkningen i den rapporten, så jag kommer inte ihåg mer, men jag vet att det ätliga utbytet drar upp ostron. Och sen vet jag inte vilken ko det var, ska jag säga. Nej, men om man tänker att det är närproducerade ostron det här från västkusten. Precis, ja. Det är ju knappt några transporter alls. Nej, så att det är ju generellt, men oftast det vi äter i Sverige, det är importerat från Frankrike till exempel, med Jo, volymen. det är sant. Men, ja, men då ska vi äta fler svenska ostron. Ja, verkligen. Eller Ja. hur? Ja, men Ja. tack. Nej, men det är det som är komplicerat när man ser olika bilder och sånt, att man ska alltid vara kritisk och tänka, men vilket ostron, vilken sådär. Men det här var det som är baserat på vad vi äter idag. Japp, okej, tack.
Och så har vi en fråga från Sofia Alriksson, Hushållningssällskapet. Är du med oss och vill ställa den själv? Hej Sara, tack också för en jättespännande fråga. Ja, precis. Jag undrar lite grann om den här laxen som jag skrev. De hade en hel rapport om det, så jag förstår att man kan läsa in sig där. Jag tänkte bara, om du har hört, vet något som de senaste åren, liksom, om hur det har gått om de här företagen har tagit den här kritiken som de ändå fick ganska mycket av till sig. Har det blivit några stora förändringar som de har kommunicerat ut, liksom, både miljömässiga och hållbarhetsmässiga och sådär? Och när du menar kritiken, menar du de här, det var ju reportage i Filter och sådana, eller vad? Ja, liksom allmänt tänker jag. Det var ju väldigt, det lyftes i olika medier, både tv och tidning. Jag måste säga att personligen så har jag inte följt just laxfrågan så mycket, och jag var inte involverad i det arbetet med den rapporten heller. Så jag känner inte till initiativ att man har gått ut och kommunicerat någonting specifikt kring det. Jag vet ju, det har ju nyanserats av olika forskare, och det har funnits många debatter, repliker och sånt också på det som har varit. Så att det är ju en komplex fråga. Laxen har utmaningar men också fördelar. Så att, jag vågar inte svara på ifall några företag har gått ut, men inte vad jag känner till att några företag har gjort några förändringar. Så. Jag kan ha missat det. Ja. Men den rapporten är inte jättelång som mina kollegor sammanställde, och den handlade mest om då det här med gifter och antibiotikaanvändning och sådana frågor då. Ja, precis. Vad som var sant och falskt. Ja, visst. Ja, jättebra. Tack. Tack. Vi har en fråga från Ola Öberg. Vill du komma in och ställa din fråga? Annars så kan jag läsa den. Det står, tack Sara, på din slide. Ja, där är du. Ja, jag var här. Hej, välkommen. Ja, precis. Hej. Jag tänkte på första sliden här med det här spagettimonstret. Då har man ju liksom en ambition att få med alla strömmar hit och dit. Och överst så står det ju att det är 37 000 ton konsumtion i Sverige. Jag har för mig att det var mer, den totala. Ja. Det är mycket mer. Och är det där då bara liksom den svenskproducerade delen av det vi äter? Ja. Det är ju rätt så kul att se liksom, procentuellt där hur mycket äter vi totalt. Och då framgår det ju den importerade delen, och sen hur stor del av den importerade delen som är vattenbruk. Mm. Ja. Den rapporten som spagettimonstret togs fram för hade den specifika frågeställningen, det var uppdrag från Havs- och vattenmyndigheten, kring hur svensk sjömatskonsumtion och produktion påverkar haven kring Sverige. Så den var väldigt riktad kring en frågeställning där. Och den visar bara flödet av vår produktion genom kedjan i Sverige. Så den 37 000, det är det som blir kvar av det som produceras i Sverige. Totalt sett så äter vi väl, ätlig del är väl 120 000 drygt, någonting sånt. Så vi importerar ju 74%, och det kommer ju till. Men den här syftet var bara att visa var det tar vägen. Det svenskproducerade var det tar vägen genom Sverige. Okej, men det betyder ju då att det finns en god uppfattning om vad den svenska produktionen, vad den påverkar de svenska vattnen, så att säga. Men har vi samma förståelse för vad den importerade delen påverkar vattnen på andra ställen på jordklotet? Alltså, skulle vi minska den globala påverkan om vi producerade mer i Sverige och minskade på importen? Det är viktiga frågor, och kunskapen finns ju, men det är inte sammanställt i någon rapport, som jag säger så. Man skulle ju kunna göra något liknande för att importera det. Men det Bara för protokollet, jag ställde frågan till HaV om det. Mm-hmm. Mm. Och fick svaret att nej, det är inte vårt uppdrag. Ja, så kan det vara faktiskt. Men det känns väldigt, man blir väldigt paff som konsument. Mm. Ja. Tack. Mm. Mm. Tack, stor och spännande fråga. Svår att svara på förstås. Ja, men då tänkte jag släppa in Helena Nordlund. Mm. Hej och tack Sara för en fantastiskt intressant dragning. Mycket att fundera på, mycket att fördjupa sig i.
Jag lever just nu med en fråga om att vi lever i dyrtider. Vi jobbar ju mycket med, jag tillhör ju Matlust utvecklingsnod, vi jobbar ju mycket med offentlig sektor, och där faller det ju ibland på att vissa saker är för dyra helt enkelt, även om de är bra. Det funkar inte. Och då, om man tittar på de här med mest populära fiskarna som du visade, så finns ju sejen med, men med en ganska liten andel. Och torsken är ju väldigt populär då, men den har ju stora problem, och de här bilderna du visar, det är ju hjärtskärande liksom. Och då undrar jag, för sejen är ju en billig fisk, den är inte så snygg som torsken, den är lite grå, men den är väldigt smaklig och väldigt god ersättare för torsk. Och då undrar jag, är den så bra, för det står alltid i alla guider att den är okej att äta. Och då undrar jag framför allt ur alltså vad det gäller bestånden. Är den inte hotad? Är den inte risk för utfiskning och så vidare? Och är liksom fiskemetoder som allmänt används, är de okej? Det är väl de två huvudfrågor jag har vad det gäller sejen. Viktiga aspekter att ta upp det här med ekonomitider och så, för att där har ju sjömat ibland fått kritik för att det var lite dyrt, så det är svårt att välja då att äta mer om man har begränsat budgeten. Ja, laxen budgeten till exempel har ju blivit väldigt dyr. Den är ju rekommenderad för man rekommenderar feta fiskar, men den har ju till exempel offentlig sektor knappt råd att äta längre. Och vad det gäller torsken och sejen, båda två, merparten av de volymerna vi konsumerar i Sverige importeras ju, och främst då från Norge. Jag har inte kollat utvecklingen för sig, men jag vet för 4-5 år sedan så var det alltid att säg är okej. Precis, att det har blivit en ersättare för torsk i och med att det fanns gott om sig. Så jag har inte följt upp om det har skett några förändringar, så det vågar jag inte svara på. Men det är ju också en torskfisk, så att de fiskas ju med liknande redskap och så. Och det finns ju olika för- och nackdelar med olika redskap beroende på ifall man är mest bekymrad över bifångst av fåglar, eller om det är bottenpåverkan, eller om det är bränsleförbrukning. Så att det är alltid komplext, för ingen livsmedelsproduktion är gratis, så att det finns olika typer av påverkan bara. Men vad det gäller fångstmetoderna då för torskfiskar, vad är det som är kritiskt där? Kan du berätta det? Jag är inte kunnig i fångstmetoder. Ja. Om man ska dra rent generellt, så låt säga om man tar en bottentrål, då påverkar det ju bottnarna och habitaten där, och det kan vara mer bottentrål om man torskfiskar. Det kan ske också, ja. Men är det en vanlig metod? Jag vågar inte svara volymerna där, men bottentrålning är generellt sett har ett stort bidrag till volymer. Det är någonting man tar mycket om man tänker på fiske. Mm. Sen kan man ju även fånga den med krok, men då kan det ju finnas då risk med till exempel fåglar, beroende på vilket område och hur man har arbetat med att minska riskerna med bifångst där. Även med garn, och då kan man även både fånga fåglar, och det finns även risk kanske för en del marina däggdjur. Så att det beror på vad... det är komplext liksom. Mm. Ja, nej men bra. Då tror jag har fått svar någorlunda. Ja, precis. Jag måste tyvärr säga det tråkiga. Det beror på. Ja, men så brukar det ju vara. Det är inget konstigt. Ja, det är komplext. Bra, tack så mycket. Tack. Då vänder jag mig till dig, Jonathan Fågel, på Länsstyrelsen i Stockholm. Ja, jag tänkte passa på med en liten sådär uppmaning och sen få höra Saras reflektion på det. Och tack för ett jätteintressant tema och bra att ni anordnar det här Matlust. Det är ju så att forskningen på de vilda bestånden baseras ju oftast på kommersiellt intresse. Och kopplat då till det Sara tog upp om att det pågår arbete med flera arter, om man tittar på bredda arterna, vi äter ganska få arter. Så det är ju ganska datafattigt på de arterna som vi försöker bredda konsumtionen till. Och därigenom är det också svårt att certifiera de arterna. Samtidigt så är det många aktörer som efterfrågar just certifierad fisk. Och det blir någon slags moment 22. Så min uppmaning är väl att en diversifierad konsumtion i lagom mängder är väldigt bra att eftersträva. Om man tänker en konsumtion som speglar det ekosystemet man finns i. Försöka spegla det så gott det går
Och för det skulle också hjälpa om vi får upp intresset för fler arter, efterfrågan. Det skulle också hjälpa forskningen att få medel för att kunna följa de här bestånden bättre. Att vi vänder den trenden. Mm. Det är mitt medskick och någonting som vi jobbar mycket med och försöker få till. Och sen kopplat till klimat och vild fisk. Klimatavtrycket på vilda bestånd hänger ju ofta ihop med effektiviteten i fisket. Och vi vill ju inte ha hur effektivt fiske som helst. Det har ju andra effekter. Mm. Jag tycker det är intressant det du säger, det här med kunskapsläge och datatillgång och så. För att jag har ärligt talat varit helt chockad över att få höra hur lite vi vet om vår viktigaste produkt, liksom strömming. Sill och skarpsill, strömming, eller den som är bulken av det vi producerar. Bara kring det här med kustpopulationer och vandringar och delpopulationer och det som vi ser nu som händer. Så att även om vi har nästan kanske världens mest studerade havsområde som Östersjön, så lite vi vet ändå kring även de här kommersiella arterna. Så att det krävs ju stora resurser för det kunskapsläget som behövs egentligen när man nyttjar vildfångad fisk, kan man väl säga. Sen det här som du säger att vi ska äta det som finns i ekosystemet, där kan man ju se då initiativ i Finland nu kring att man, för svensk beredningsindustri har ju utmaningar ibland, man behöver ju ha en viss storlek på strömmingen för att kunna filetera den, men att man tar fram processer och så i Finland för att även kunna nyttja den mindre strömmingen för humankonsumtion och så, så att man också har en form av, ja, det är anpassat, det är ju tråkigt att den blir mindre, men att man får det, som sagt, då ska vi försöka nyttja den då istället för att den går till foder. Tack. Ja. Jag går tillbaka till chatten då, för jag ser inga mer uppräckta händer. Och där, Ola, du har ställt en fråga till kring potentialen att odla nya arter. Om det finns några etiska analyser av vilka arter som kan passa. Ja, ja, precis. Funderingen här var ju lite grann att nya arter kan ju vara bra att äta och sådär och diversera till. Men är de etiskt, om man säger fisk då, fish welfare, tänket här, är det nödvändigt att ge sig på nya arter och börja liksom avla på dem? Kan vi hålla oss till de arterna vi har? Ser man på landdjur till exempel, så tar vi ju inte nya arter, igelkottar och rådjur och annat. Utan vi håller oss ju till de djur vi har där. Men jag tänker etiskt då, fish welfare tänker du? Ja, att tänka att passa dem. Alltså ur fiskens synpunkt, ur artens synpunkt. Ja. Frågan är väl lite då vad vi definierar som nya arter. För att, så att säga, tilapia och clarias är inte några nya arter, utan de kan ju snarare vara mer robusta för en tät produktion i ett slutet system än kanske en lax är, som man då har domesticerat. Så att det beror ju på liksom vad man tänker som är nytt i det perspektivet. Ja, precis. Men frågan var ju om vi har haft någon tänk runt den här frågan. Och säga att liksom, om du nämner tilapia till exempel, den bor ju inte här från början, så att säga. Och de som sysslar med ekologisk produktion, de säger ju att det måste vara arter som är från där man... och då har ju de något etiskt tänk runt det där. Men jag vet inte riktigt hur de resonerar, men man kan ju resonera på olika sätt. Men framförallt så är det väl så att vissa djur, om man nu tänker landdjur, vissa kan passa bättre i odling, så att säga. Mm. Eller har vi ju så avlat fram så de passar bättre i odling. Ja. Och att vi inte kanske har forskat så mycket i Sverige ändå på att ta fram några bra odlingsarter här, så kanske man får tänka sig att den forskningen har skett i andra länder, för att tilapia är ingen ny art att odla som art egentligen, utan den finns ju, den odlas ju även i andra länder, men det är att man odlar den här som skulle vara det etiska, om jag tolkar dig rätt. Nej, jag menar inte det med tilapia, utan nu tänker jag, du säger nya arter och sen så... Ja, nya arter rent generellt. Flera tusen arter man kan odla och utnyttja, men hur vet vi det liksom? Det kanske inte alltid är tusen, det kanske är 10. Som etiskt passar, som inte mår dåligt av att hamna i.
Ja, nej, det kommer ju aldrig röra sig om flera tusen arter i Sverige. Utan det är väl mest bara att det är en, jag vill mest bara illustrera att det är en väldigt divers grupp sjömat. Det består av flera tusen arter. Så att egentligen så i grund och botten blir det väldigt komplext för en konsument att veta vad som är hållbart. Och det finns väldigt mycket man kan äta och så. Men i Sverige så det kommer ju aldrig vara aktuellt med tusen arter i Sverige. Om man säger så. Och några etiska analyser har vi inte alls gjort för att... Har inte den kompetensen, jag är bara en simpel marine naturvetare helt enkelt. Men det är en intressant fråga. Okej, ja, tack. Fint, då lämnar jag ordet till Daniel Levrén från Dalarna Science Park om du vill ställa din fråga. Ja, tack för en superbra presentation. Jo, men jag är ju intresserad av det här med det svenska vattenbruket och... Det har ju inte varit en jättepositiv utveckling om man ser till självförsörjningsgrad och produktion, alltså vattenbruk i Sverige jämfört med en del andra länder. Och globalt så vet vi ju att vi behöver öka produktionen jättemycket för att försörja en ökande befolkning. Vad ser du för tecken på, för vi har en livsmedelsstrategi och det finns strategi för vattenbruk och så vidare, men vi vet ju samtidigt att det är otroligt svårt med tillstånd för företagen, oavsett om man ska starta nytt eller utöka eller fortsätta. Vad ser du som talar för en ljusning på den fronten, att vi faktiskt kommer få se ett ökat vattenbruk i Sverige? Jag har andra kollegor som kollar, som är mer insatta i just vattenbruksfrågan. Jag är mer inriktad mot fiske och jag måste säga att jag känner att... Under de här åren som jag har varit aktiv som forskare tycker jag man har pratat väldigt mycket om vattenbruket ska växa. Vattenbruket ska växa, men det händer inte mycket. Men samtidigt tycker jag att man snappar upp signaler nu på sistone. Att det har blivit mer tillstånd som har gått igenom. Och att det känns som att nu har vi ganska stora tillstånd ute. Men produktionsvolymerna är inte på plats då. Så att, kanske så att det händer lite mer nu de senaste åren. Men jag vågar inte svara på det i några siffror eller så. Det är bara en känsla jag har. Och sen har jag förstått att det är inte, tillståndsprocessen är knepig, men man kanske också behöver jobba väldigt med underlagen bättre, för att vi vill ju inte ha en försämrad miljölagstiftning, utan det är snarare att vi kan skapa ett mervärde av att vi kan producera sjömat, hållbar sjömat i Sverige, så att det blir ett mervärde i det, så att man verkligen förstår den där komplexa juridiska världen som är kring tillståndsgivningen då, processen där. Så att jag hoppas på att det lossnar här nu, men det finns mycket, många som verkar för det på olika sätt, men det kräver ju samverkan då av både myndigheter, jurister, producenter och så. Men sen, det är ju en del i det hela. Sen är det här med ekonomin, att det är ju de här stora odlingarna, att det är flera, många år på return of investment och sånt, att det är stora satsningar. Så att vara medveten om vad man ger sig in på. Tack. Tack. Jag hade faktiskt också en fråga, som ni fick en fråga kring, kopplat till vattenbruk och foder. Du återkommer till foder några gånger. Om du vill säga någonting om liksom möjligheter och utmaningar med foder. Och jag tänkte specifikt på insekter som vi kan odla på land. Ja, det är många projekt som har under åren då successivt minskat andelen marina ingredienser i till exempel norsk lax. Den är nere på, vad är det, 20% eller någonting sånt där nere. Och så byter man ut och mycket blir ju jordbruksprodukter då, som soja eller vete och sånt som går in istället. Och då blir man ju plötsligt, då blir det ju plötsligt en, då är man ju beroende av hela jordbruket igen. Men då är ju å andra sidan fisken effektivare foderomvandlare. Så att ifall man omdirigerar sånt som idag går till, låt säga, gris, så är det fortfarande en miljövinst. Istället för att man lägger på att även vattenbruket behöver landareal. Så vi kan inte bara öka och öka, utan det gäller att effektivt omfördela de resurser som vi har. De begränsade resurser som den här planeten har. Vad det gäller
olika nya foderråvaror så har de olika för- och nackdelar. Sådana här mikroorganismer kan ju producera stora volymer ganska snabbt och effektivt, har jag stått det som. Medan till exempel då insekter, det är väldigt beroende på vilket vad de lever på, till exempel hur den produktionen går till. Men jag har inte studerat detta i detalj, utan det har jag med kollegor som har tittat på. Så att det man kan ha med sig, det är då att det finns ju aldrig någon gratis produktion, utan det finns alltid bättre och sämre alternativ. Och att det är ju samtidigt väldigt viktigt att se över, man behöver ju ha rätt näringssammansättning i själva fodret också för den här fisken som ska odlas. Så att man kan inte bara byta ut vad som helst, utan det måste ju vara en genomtänkt strategi där också. Tack. Då lämnar jag ordet till Axel Ydrén på Eldrimner. Är du med oss? Hej Axel. Hej. Tjena. Det är många kända ansikten här idag. Ja men visst. Tack för en bra presentation. Som vanligt. Jo, jag har en fråga. Det är en yrkesfiskare som jag samarbetar med. Som hans, vad ska man säga, hans normala arter, eller de han främst säljer för konsumtion, det är ju lax och strömming och sådär. Men sen så på senare år har han även börjat sälja till ja, men det som kallas skräpfisk, alltså mört, abborre och sånt som är mindre efterfrågat till thailändare. Nu så säljer han ungefär ett ton och tar ut bra priser för det. Så det har liksom blivit en större del och för honom. Så jag tänkte höra om ni har gjort någon undersökning eller liknande för att liksom matcha mindre efterfrågade arter med nya konsumentgrupper som redan finns i samhället. Vi har inte gjort någon sån undersökning, men jag har också hört liknande exempel. Likadant det här med de här reduktionsfiskarna när man fiskar ner kalkfiskar i olika sjöar. Att det finns liksom möjlighet att många är intresserade av, men det här kan man ju äta. Medan man i Sverige säger, åh det här går till biogas, det blir så bra. Men att det kan finnas konsumentgrupper som är intresserade av och plocka med sig av det också. Men jag har inte gjort någon sån, eller vi har inte gjort någon sån analys. Jag skulle gärna se, vi hade ett sånt litet sån här förstudie om den här blå mat med att försöka göra fisksås på sådana produkter. En svensk fisksås, det vill jag göra en uppmaning istället för att vi importerar den här okända flaskan någonstans egentligen. Tänk om man för sån, jag skulle säga skräpfisk då, få till en svensk fisksås. Det finns en svensk fisksås, fast den görs på Ja, på sjöpen. Som har kommit ut nyligen. Sen okay. En annan, jag kan se om jag hittar länken och lägga in den. Sen så en annan fråga just när det gäller den här landbaserade odlingen och liksom potentialen. Alltså så länge, om man tittar på gårdsfisk, deras pris ungefär ute i butik, det är ungefär 350 kronor kilot. Medan sej kanske kostar runt 100 eller det kan ju gå ner mot 60-70 om man för sådana här skolor och som köper in mer. Tror du, så länge liksom priset på vild fisk är så billigt, tror du att den landbaserade odlingen kan liksom kan öka och växa med när de måste ta ut så höga priser? Det är en högst relevant fråga. Det tangerar lite på det tidigare att sjömat är generellt en dyr produkt för en konsument jämfört med mycket annat då, när man då ska välja vad man ska plocka i sin korg då. Och att den enda vägen framåt, det är egentligen att mer fisk odlas på det här sättet så att liksom vi kan få en volym till en förhoppningsvis allt eftersom någon form av, jag vet inte om det kan finnas någon form av, jag är inte ekonom så nu är jag bara spekulera här. Men så länge det finns billig fisk på marknaden blir det ju vissa nischade kundgrupper som kan betala för 350 kronor kilot för fisken. Men om det är fler producenter så kanske man kan få till att det kan kanske gå ner lite, eller så är det som fisk kostar. Det kanske kostar så mycket att producera hållbar fisk. Och då kanske man behöver se över själva grundförutsättningarna för de som inte producerar lika hållbar fisk då, med en bristande miljölagstiftning i Chile till exempel. Hur man ska jobba med de frågorna. Det är en jättesvår fråga. Jag kan bara spekulera. Mm.
Men överhuvudtaget så är det väl så att oftast är det väl så att konsumenterna får betala för hållbar produktion. Då tror jag att vi har gått igenom de som ville ställa frågor. Vi har en till fråga från Ola. Om det är någon annan som vill passa på att ställa en fråga så är det dags att sträcka upp sin hand. Jag tänkte faktiskt också på det här att vi har många från offentlig sektor med idag. Det skulle vara intressant att höra om det är någon som vill dela med sig någonting kring hur man tänker kring den här sista frågan. Hur kan man jobba med fisk som i offentliga måltider? Om det är någon som vill säga något om det så välkomna fram. Men jag lämnar ordet till Ola först. Ja, jag tänker ju gärna på att det är ju inte bara såna här inomhusodlingar av fisk som man kan göra, utan vi har ju uppe i norra Sverige flera vattenkraftsmagasin då som är antropogent påverkade och har mycket lägre näring än vad de hade innan vi reglerade de här magasinen. Där finns ju ganska stor potential att odla mer fisk, betydligt billigare då än en RAS-system som jag själv håller på med och vet att det är jättedyrt. Man måste specialisera sig helt enkelt och göra produkter som inte är bulk om man inte har jättemycket pengar som norrmännen då. Och sen har vi ju nu med varmare klimat och så vidare så har vi ju ganska stora odlingar i Polen till exempel och Östeuropa där man odlar i dammar och producerar väldigt mycket och ofta då fiskar av olika arter i samma damm. Till exempel karp och gös då som går bra ihop. Och de här, de kräver större yta. Men producerar ju mer lågintensivt. Men det går att få betydligt lägre pris än de här inomhussystemen. Mm. Så det bör ju också ha med i tänket här. Mm. Mm. Ja, prisfrågan kommer vara en springande punkt framöver. Absolut. Ja, tack för det inlägget. Patricia, du ville komma in igen. Men jag var ju alltid så intresserad av det här med prisjämförelser. För att jag tänker att jag brukar undvika att köpa lax. Men när man tittar på kilopriset på lax och man jämför med gårdsklarias, de här odlade, så är det ju ungefär samma nu. Så min fråga handlar om, finns det några sådana konsumentjämförelser? För att jag vet att Ekomatcentrum jobbar ju mycket med att jämföra ekologiska och ekologiska produkter, att liksom priserna har ju börjat liksom jämna ut sig, och jag tänker det skulle ju vara jätteintressant för konsumenten att visa att den här har lägre miljöpåverkan, den är mer hållbar, men den kostar ju faktiskt lika mycket. För jag tänker på det aktien med Eldrimner, det är samma med alla svenska produkter, att en motsvarande fransk ost eller en svensk ost, det är kanske samma kilopris, men på fattande att du får en jättefin produkt som är producerad i Sverige med väldigt liksom hållbar. Har ni gjort något sånt, eller vet du någon som gör sådana prisjämförelser? Det är någonting som vi ofta ser en brist i vår grupp. Vi har inga ekonomer, för det är viktiga frågor egentligen. För jag hade jättegärna sett en sån analys, men det har inte gjort det. Nej. Jättebra idé. Ja. Men så händer det väldigt mycket nu också på kort tid. Liksom. Man får ju uppdateringar varje månad, vad som går upp och vad som går ner och vad som är billigt. Ja. Så. I alla fall, jag bor i Stockholm. Och i Stockholm kostar nog lax 399 kronor kilo. Så det är ju billigt. Så jag förstår att liksom offentlig sektor inte har råd. Men det är ju knappt en privatperson. Vanlig konsument kommer ju inte heller köpa det, tänker jag. Nej. Och så abborre 399, då tänker jag köpa hellre abborre fiskad i svenska vattnet. Och jag noterade att jag skulle köpa om det var ekologisk kyckling. Och jag tror också var 399 kronor kilo. Mm. Ja, precis. Precis. Mm. Ja, så det där. Men tack. Ja, men tack allihopa. Tack för många intressanta frågor och inspel. Jag tror att vi börjar komma till det här seminariets slut. Jag ser inga fler frågor. Ola, du har din hand uppe, men jag gissar att du bara inte har tagit ner den. Precis, tack. Har du något sista medskick, Sara, om du vill
Nej, vi delar presentationen. Det finns som sagt, det här var ett axplock och verkligen sådana här helikopterperspektiv på egentligen ganska svåra frågor. Men vi har ganska många ganska enkla sammanställningar och sånt där. Så vill man veta mer så rekommenderar jag att titta på det. Det. Ja, du ska ha stort, stort tack. Jätteintressant, väldigt informativt och underbart att lyssna på dig. Vi kommer att skicka ut en länk till presentationen, vad man kan få ta del av den. Och även inspelningen i efterhand. Men det tar någon dag eller så, men det kommer. Och vi kommer också skicka ut en liten enkät som vi hoppas att ni kan ta er tid att svara på. Den kommer vara kort, jag lovar. Men stort tack för idag.